Jag heter Alice Andersson. Jag har precis flyttat till ön Sydkoster där jag är med i ett kooperativ som heter Kosters trädgårdar. Där vi driver en restaurang och ett bageri i en besöksträdgård som jobbar med permakultur. Mitt engagemang började nog mycket med att jag tänkte på lidande och lycka på planeten och hur vi kan jobba för att öka förutsättningarna för lycka och begränsa lidandet liksom. Och då insåg jag väl att klimatförändringar och alla dess effekter och våra överskridanden av våra planetära gränser, att det kommer skapa så mycket problem för oss. Det var där jag började fokusera liksom. Vi tror ju liksom att människan är så här av naturen lite, att ja, men hittar vi någon naturresurs så kommer vi utarma den. Men så behöver det verkligen inte vara. Vår kultur, västerländska kultur, säger ju att det är så vi funkar. Men det finns många andra kulturer där det inte funkar så. Där man hittar sätt att leva i symbios och i balans med naturen. Det har skapat mycket engagemang i mig. Att hitta hur vi kan skapa en mer balanserad relation mellan människa och natur. I de flesta samtal som jag har haft om klimat och omställning och så har det alltid landat i att man pratar om ekonomin och det världsekonomiska systemet och att det behöver förändras och att det är det som hindrar all omställning. Så när jag hittade kooperativet här på Sydkoster så var det en så stor lycka, för då var företagsformen liksom, och att man jobbar med permakultur. Vi odlar en del av grönsakerna som vi tillagar i restaurangen och försöker liksom visa på relationen mellan jord och bord till gästerna. Vi vill skapa alternativ som hjälper oss att skapa en hållbar värld, ett hållbart samhälle, ett hållbart Koster. Och inspirera till glädje. Det finns så mycket nu som information om vad vi inte ska göra. Och här försöker vi visa vad vi faktiskt kan göra. Hur man kan odla, hur man kan äta gott, näringsrikt, mättande, glädjande. Vi försöker jobba med lyckan och inspirationen liksom. Odling är en revolution. Det är att ta tillbaka makten. Det är att ta tillbaka till sin tid och sitt liv på något vis. Mat är det viktigaste vi har liksom. Jag tror att en viktig del i lösningen på problemen som vi står inför är att tänka på vilken kultur vi göder och skapar. Att bli medvetna om varför vi känner att vi behöver konsumera så mycket. Och varför vi behöver flyga till andra sidan jorden. Och att vi faktiskt kan göra annorlunda. Och där tror jag att det är viktigt att vi släpper in relationen till naturen igen. Och respekten till den. Få tillbaka lite ödmjukhet, för att vi kan inte kontrollera allting. Alltså att flytta hit har ju inneburit ett annat typ av lugn. Och det låter ju så himla som en väldigt stor kliché. Men den här närheten till havet, att bara på en kort promenad se horisonten liksom. Det är en sån direkt feedback på varför jag engagerar mig. Vad det är jag vill kämpa för. Det ger mig väldigt mycket kraft att bo här. Alltså jag blev ju engagerad som tonåring och liksom har ju känt olika former av klimatångest eller vad man ska kalla det. Och det är ju många vuxna som har försökt lugna mig genom att säga liksom att ja, men vi har
mänskligheten varit igenom stora utmaningar många gånger. Och det känns så förminskande av problemet som vi står inför, att uttrycka sig så. Vi är i en enorm kris. Det är så många olika problem på samma gång. När jag pratar med unga så väljer jag att inte förminska problemen. Problemen är gigantiska. Sen finns det väldigt starka krafter. Vi människor, när vi jobbar tillsammans så kan vi verkligen utföra stordåd. Och det ger mig väldigt mycket hopp.